Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Jakt i jakt. Jag heter Oskar och nu ska ni få följa med mig på 3-4 dagars ripjakt uppe i den jämtländska fjällvärlden. Som ni ser så är ju vädret helt fantastiskt. Det är väl kanske 20-22 minusgrader och helt vindstilla. Jag har skidat i kanske en halvtimme, 40 minuter och det här bådar gott. Men innan vi drar iväg och börjar jaga så ska ni få se vad jag har packat med i ryggsäcken och i pulkan. Så här kommer det. Den bössan som jag använder mig av, det är en Anschütz 22 Magnum och jag skjuter med CCI. Det är en 40 grains kula som har en utgångshastighet på 1875 feet per second. Funkar jättebra för mig. Och den här bössan har jag fått att gå väldigt bra. Tidigare så gick den superbra utan ljuddämparen. Men när jag satte på ljuddämparen sen då sköt den inte alls bra. Så jag har fått korta ner pipan. Och sen har jag fått plastbädda hela bössan. Så nu har jag ändå fått till den så jag är jättenöjd. Vanligt Caldwell benstöd. Inget märkvärdigt. Och sen ett kikarsikte som har 18 gånger förstoring. Och när det är så här små mål så tycker jag att det är väldigt bra att ha stor förstoring. Du kan vrida in den så att det inte förstorar speciellt mycket när du letar reda på fågeln, sen drar du upp den när du ska skjuta. Det är ett sätt som funkar jättebra för mig. I övrigt så är det en helt vanlig bössa som jag har målat lite grann själv. Så kamouflage på mig också. Nu ska det vara ganska kallt så det är liksom, man får klä sig typ så här under kamouflagen. Och sen är det i princip skalkläder som gäller. På händerna då kör jag först liners merino. Sen har jag såna här påsar som värmer jättebra. Och det här är super när du ska skjuta också. För när du tar av dig de här stora handskarna så blir det jättesnabbt kall. Och då är det fint att ha de här kvar i de stora handskarna. För sen när du stoppar in händerna kalla där så är det som en värmestuga för nävarna. Skalhandskar. Och sen isoleringslagret. Det här är Primaloft så det funkar skitbra. Tjocka och superhärliga. Här har vi alldeles färska järvspår. Det är lite kul att man inte är ensam jägare här ute. Andra saker som jag alltid har med mig, det är kniv såklart. Och sen ett litet första förband. Licenser. Också så här att man vill ha det torrt och säkert. Här har jag körkort, licens, allt det där. Och sen har jag en liten sån här låda med typ multitool. En liten pannlampa. Eltejp. Någonting att tända eld med, lite så här snören. Det är sådana saker som kommer bra att ha. Så det följer med mig när vi liksom har släppt pulkerna, gjort läger, allt det där. Vi sticker ut och jagar. Då är det typ det här som följer med. Plus lite käk såklart. Det näst viktigaste med utrustningen när man jagar, det är kikare och avståndsmätare. Man använder det mycket mer än man använder bössan liksom. Så kikare, avståndsmätare, det är superviktigt. Och det är viktigt att det är lätt tillgängligt och skyddat så det inte kommer in en massa snö. Så den här spänner jag bara på här. Sådär, nu har vi kommit fram till en liten bäck. Och det som är bra att tänka på när man är ute på vintern så här, det är att det går åt otroligt mycket energi och smälta snö till vatten. Så att så fort man har möjlighet att komma åt färskvatten, då fyller vi på vattenflaskorna. Så slipper man hålla på och koka en massa och smälta i tältet sen. En sak som också är väldigt bra att tänka på när man har vattenflaskor ute mitt i vintern är att det fryser otroligt snabbt. Så att linda in dem i liggunderlag så här. Det gör att man får en helt annan frystid. Du kan ha vatten hela dagen i princip i vattenflaskan utan att det fryser. Campinggrejer. På vintern så är det superviktigt med ett bra tält med mycket utrymme. Så jag brukar tänka så här, är jag själv då vill jag ha ett tvåmanstält. Är jag 2 stycken vill jag ha 3-manstält och så vidare.
För allting tar mycket mer plats på vintern. Du har en större sovsäck, du har mer grejer, du vill inte ha saker ute. Så ett stort och bra tält som tål vindstyrka liksom uppe i stormbyar, det måste man ha. Och när jag slår upp tältet, då måste jag nästan ha såna här på vintern. Det här är snötältpinnar. Det går inte med vanliga, de fäster inte överhuvudtaget. Så de här sätter man oftast ner så här i snön med den här linan. Och när man har gjort det och trampat till, då fryser det fast och sitter jättebra. Då spelar det ingen roll hur mycket det blåser. Spade, superviktigt. Samma sak där, liksom man trampar och plattar till i snön när man slår upp tältet. Och sen gräver man ner tältpinnarna. Packar allting i torrpåsar, dry bags. Det är dels viktigt för att man vill ha organiserat, men även för snön. Liksom snön den är överallt, liksom. Man kommer inte undan det. Så det gäller att tänka efter när man packar. Tänka efter hela tiden när man är vid campet så att man inte liksom får snö överallt. Så där, nu har vi skidat sedan soluppgången och det är väl lunchtid nu ungefär. Vi kom in på jaktmarken för 50 meter sedan och vi hann inte mer än gå över linjen så kacklade det till. Så det båda gott. Nu ska vi försöka se vart de tog vägen och det är nu det börjar. Kikarspana, skida, kikarspana. Så har vi kanske 2-3 kilometer till platsen där tanken är att vi ska göra basecamp för de här dagarna. Så pulkarna får vara kvar bakom oss, men vi jagar. Nu har jag fått syn på 2 stycken riper och vi ska göra ett försök. Ena är på 207 meter och den andra ligger på 270 någonting. Så vi gör ett försök på den första och lyckas det och den andra sitter kvar, då går jag direkt på den. Så wish me luck. Nu måste vi gå fram och kolla. De är ju så otroligt fina. Och just det här är en fjällripa. Dels ser man det på storleken, men tupparna, de har den här svarta stripan mellan näbben och ögonen. Det är karaktäristiskt för dem. Otroligt fin. Nu är vi igång. Nu har vi hittat en kanonfin campsite. Och här blir det några dagar. Det är inte fiskam. Så det är bara att börja trampa efter. Så man får någon bra botten till tältet. Sådär då har vi hittat en sjukt bra lägerplats. Helt magiskt. Och vi ska slå upp tältet. Det här är ett specialtält. Så det man gör, det är att man måste liksom lära sig knixen för att det ska gå överhuvudtaget. Men jag har lyckats. Så gör man. Vi får nog... Fan. Vänta lite grann. Jag ska testa igen. Det har gått. Yes! Så där går det till. Nu skottar jag ut en köldgrop och det är för att kall luft sjunker ju. Så att får vi då ett hål här så kommer den kallaste luften samlas här nere. Så blir det lite skönare att vara i tältet sen. Och sen har man dessutom nästan ståhöjd om man har tur.
Det är inte alls dumt när man ska laga mat och grejer på. Så lämnar jag ett litet bord här och det är lite så här fjäll-Ikea. Man får bestämma själv liksom hur man gör. Nu är det 20 minus ute och vi har käkat middag. Varma och goa. Bara krypa in i sovsäcken. Sova i 12 timmar innan det blir ljust igen. Så det var påt. När jag klev upp i morse så var det ett fullt ripspel här ute och jag drog upp dragkedjan på tältet så satt de på kullarna runt omkring, så det var lite coolt. Man vart lite jaktsugen, så nu är det bara att kötta i sig maten och sticka ut. Otroligt bra väder idag. Nu har jag hittat en ripa på, vad är det, 120 meter ungefär. Ja, fick den. Jävligt brant var det, så man fick ta lite lägre. Kul, första ripan för idag. Ska vi gå och hämta den. Perfekt. Rätt i huvudet. Det är ett bra skott. Jag har en ripa på 86 meter där. Ska se. Perfekt. Alltså, jag hinner inte röra mig någonstans, så kommer de flygandes. 80 meter, perfekt. Ganska brant, ja, men det funkar ju liksom. Jag är van att skjuta så. Då har vi fått 3 riper på en liten stund bara. Och vi har en som ligger där borta. Och sen ligger en där uppe som inte rullade hela vägen ner. Den andra kom rätt i famnen på mig, så det var perfekt. Här ligger den, fjällripa. Kanon. Vad så härligt. Kolla vad fint. Oj, där sitter det 2 riper. Där borta.
Inte 100, jo 100 meter bort kanske. Jag bara smyga. Får vi hämta den andra ripan sen. Som sagt så jagar jag med en 22 Magnum. Det är en gammal anköts. Och du får lite längre skotthåll i och med att du får en högre utgångshastighet. Och lite flackare kulbana. Men över 100 meter, det är långt alltså. Det är väldigt långt. Men största fördelen tycker jag med den här kalibern, det är ju att jag får skjuta både orre och tjäder. Så skidar jag upp mot ripmarker och är i området och stöter på en orre eller tjäder så får jag skjuta den. Det är riktigt schysst faktiskt. Det händer ibland. Samma sak så har jag också med mig ibland en lockpipa för räv. Och här uppe är det ganska mycket räv. Så är det dött med ripa så kan jag sätta mig och locka lite räv med samma bössa. Och det är inte så dumt. Vill du ta jägarexamen och bli en del av Jägarsverige? Numera så erbjuder Jakt är Jakt kompletta jägarexamensutbildningar tillsammans med Jaktskolan här på Varpsund Home of Shooting. Jägarexamensutbildningen består av en gedigen teoriutbildning följt av en komplett skjutskola. Du skjuter och tränar tills att du känner dig redo. Välkomna till Jägarsverige! Alltså, det är alldeles för brant för att åka skidor nu. Jag har i alla fall hittat den där ripan där. Den andra är där uppe så det är bara att klättra. Som tur var så tror jag att snön är ganska stabil. Annars hade jag aldrig gått där uppe. Bara kötta på. Alltså, wow. Jag är uppe på en riktig jävla brant nu. Det här ska bli spännande. Jag ser ju nu redan. Kolla där borta. Där sitter det på den stenen sitter det 4-5 riper. Så nu ska jag bara plocka reda på den här. Och sen så ska jag ge mig på dem. Får se hur det går. — 100 meter kvar till fåglarna ungefär. Och ibland får man bara göra det rätta valet och vända. Man måste ha respekt för terrängen och
Vi kan se om jag kan gå tillbaka och komma runt och få skottläge på något annat sätt. Men här går det fan inte, för klotar jag ner här då är det färdigfnittrat. Ja, det går att gå tillbaka. Ja, hörni, vilken fantastisk dag alltså. Och fågel har vi haft. Du bara hoppas på att det blir lika bra imorgon. Nu drar vi till tältet. Det blåser lite mer idag och det är väl kanske 16 grader kallt nu. Kyleffekten blir ju inte så skön. Men det var väl 23, kanske i natt 24. Så det är varmare i alla fall. Det är bara att käka lite frukost, dricka lite kaffe, så drar vi igång igen. Där satt den. 100 meter. Och vad är vinkeln? Den är nog 45, den kommer här. Kolla. Slapp till och med åka och hämta den. Det var väldigt skönt faktiskt. Man slipper klättra 100 meter upp. Och ripan faller i knät på oss. Det stört inte det. Ja, men det var ju... Det var nästan för bra alltså. Jag såg ju inte riktigt hela ripan. Hon liksom hade bara några centimeter av ryggen. Så att man fick skjuta lite. Det ser jag. Det vart en halsträff. Det är inte mycket förstöring på köttet i alla fall. Det är nice. Det är ju otroligt mycket spår överallt. Var är de någonstans? Nu har jag fått syn på en ripa här i solen. Den ligger och sover under en fjällbjörk. Så jag ska försöka smyga runt här en ås. För att komma lite närmare. Den låg på 140, så jag ville väl ha den under 100. Så vi får se hur det går. Där satt den. 78 meter.
Vi kom skidandes och ja, vi var på väg till tältet. Och helt plötsligt så sitter det 2 stycken riper. Vad kan det vara? 40 meter ifrån oss, max. Och de såg inte alls så speciellt stressade ut i solen, så vi hann lägga oss ner och få båda. Magiskt, magiskt. Ja, men då är det dags att plocka ihop lägret och bege oss neråt. Vi kommer givetvis jaga oss hela vägen ner till markgränsen och sen har vi några timmar att skida. Hörrni, det börjar bralla i ganska bra och här nere går markgränsen, så vi har patronur här och tackar för att ni har kikat. Vilken otrolig jakt vi har haft. Hoppas vi ses igen. Ha det bra!